ska vi göra med henne, tycker du? För min del skulle jag vilja föreslå att vi ger henne en slant var och låter henne löpa. Vi kan ju också ge henne någon av Agnes tillhörigheter. Hon var ju så tillgiven. Det var, så vitt jag förstått, ganska fästa vid varann. Nu hänger hon ju efter oss och gör sin intim i det mest olämpliga sammanhang. Jag tror att... Det är sant. Jag har... många gånger... tänkt ta livet av mig. Det är äckligt. Det är förnedrande. Det är oföränderligt detsamma. Jag kan försäkra dig att Henrik är en utmärkt jurist. Min man säger att jag är så klumpig. Han har rätt. Jag är fumlig. Jag har för stora händer, förstår du. De lyner mig inte.